Mycket bra. Har du sedan kommit hem? Nej, jag kommer aldrig hem. Det var... Äntligen, det här ska bli skitkul. Men då var du den modiga. Alltså, jag lyssnade på mina gamla. Så... Mm. Och du heter Emilia. Ja. Jag heter Vilma. Tack så mycket. Hur gammal är du? Jag är 14. Det är bara bra. Jag kom in på kroken igår. Det är sant. Ja, kul. Eller? Ja, tack. Bland annat våra kampanjbidrag så får du förutom 2,5% ränta, 6 månaders fri försäkring, dessutom service och...